Ja, vi är på en av de rikaste lokalerna för nemosynefjäril här i Medelpad nu. Och det är i slutet av flygperioden för nemosynefjäril i Medelpad, det är i slutet av juni. Och de har varit på vingarna ungefär en 3 veckor nu och kan säga en vecka till kan man väl möjligen se dem på de här största lokalerna där vi har mycket av dem. En individ lever knappast mer än 2-3 veckor. Men när det är så många som det är på det här stället så går de lite grann omlott. Här har vi Don Hanne av nemosynefjäril. De typiska mönstren på vingarna och de genomskinliga vingkanterna. Jag vill inte hålla den fången så länge. Den kan ju bli skadad och den ska väl ut och leta en hona någonstans här i gräset. De brukar ju vara snabba och para sig när honorna väl har kläckts ur pupporna. Det är mest hanar man ser ute på flykt av den här nemosynefjärilen. Men det finns ju lika många honor men man ser dem inte lika ofta. De sitter oftast och trycker i gräset och när de är ute och flyger är det oftast för att lägga ägg. Då. Så det här börjar bli slutet på säsongen och då ska honorna förhoppningsvis kunna flytta sig också på någon ny lite grann så att de lägger ägg på nya ställen i närheten så att man får en viss spridning. Annars verkar de ganska lokaltrogna, de håller sig på ungefär samma plats där de är född. Men ibland händer det att någon hona sticker iväg och kan hitta ett nytt ställe som är lämpligt. Och det är väl en förutsättning för att arten ska överleva långsiktigt på en plats. Att det finns en sån spridning, en sån drift, att en instinkt att liksom helt plötsligt komma på att nu måste jag flyga iväg en kilometer och lägga ägg någon annanstans. Nemosynefjärilen har väldigt speciella krav. Larverna till den vill äta bara en slags växt och det är smånörnört som blommar tidigt på våren. Och då bildas de här larverna som sen förpuppas i något soligt bryn och sen så bildas det vuxna fjärilar i början på juni eller fram till 15 juni beroende på hur säsongen är och sen flyger de vuxna fjärilarna. Och sen ska honorna lägga ägg och det håller de på med nu förhoppningsvis och att det ska bli nya nemosynefjärilar nästa år. Förhoppningsvis ska de också kunna sprida sig till nya områden om det är bra väder och det är det som tur är nu. Jag tror att det är viktigt att det är bra väder, soligt i slutet av säsongen så här så att förhoppningsvis är det någon hona som kan sticka iväg och några hundra meter eller kanske till och med någon kilometer och etablera sig på något nytt ställe. Vegetationen som vi ser på den här ängsmarken den är inte något särskilt märkvärdig för övrigt. Det är en ganska ordinär högörtflora med midsommarblomster och hundkex och hallon och smörblommor. Men de hinner inte med att äta så mycket när de är vuxna utan de håller till godo med det. Man ser hannarna slå sig ner på någon blomma ibland. Men det spelar egentligen ingen roll vad det är utan de tankar lite nektar ibland och fortsätter sitt letande efter en hona. Sen är det här en utpostlokal i Norden och egentligen i hela Europa eftersom den här fjärilen har ju sina största förekomster i så att säga, bergsområden nere i Europa. Och i Sverige finns den numera bara i 3 områden och det är här i Medelpad och i Uppland på några ställen och sen finns den i Blekinge. Den är utgången ifrån en del landskap i bland annat Småland och Skåne. Men här verkar den trivas. Men tyvärr så ser det väl ut som det har minskat en del med nemosynefjäril här i Medelpad. Vi har förlorat en del stora lokaler och lite svårt att riktigt förstå vad det beror på. Möjligen att insamling kan ha bidragit till det här. Jag tror inte att det är så många som ägnas åt det idag men går man tillbaka några decennier så förekom det säkert att det kom folk och samlade fjärilar. Men den är fridlyst och den är förbjuden att samla in numera. Jag har dispens för att göra en del i provtagning för genetiska ändamål och även för att tidigare haft dispens för att göra en del märkningar och följa upp populationerna. Men vi räknar med att vi kanske har storleksordningen någonstans 500-600 totalt i Medelpad och som sagt den här förekomsten är en av de större.